Välkomna tillbaka till fotbollstuben. Och här står vi två och har goda nyheter. Ja, nu är det så att Intersport har gett oss chansen att här på fotbollstuben starta en helt egen fotbollsskola. Så på med skorna och fram med bollen, så kör vi! Ja, fast jag tänker lite grann. Tänk om det är så att folk inte har skor. Nej, det är sant. Men det gör ingenting, för ni kan hitta skor som Nike, Puma, Adidas på intersport.se. Och extra bra är faktiskt att det just nu finns en liten kod som heter fotbollstuben. Skriver man in den, ja, då är det 15% rabatt på hela fotbollssortimentet. Wow, wow, wow. Så gör det nu, eller så gör det ner efter den här videon. Så nu börjar den. Så, du, jag vet inte om jag har tid att snacka. Fotbollsskolan börjar om en timme då. Så är jag igång. Jättebra övningar. Jag har inte kollat upp det. Hur många som anmält sig. Det vet inte jag just nu. Men det är ju jättemånga förstås. Hej då, Roger. Titta. Just det, hur många kommer egentligen? Ja, kan det vara 100? Det var det här. En anmäld. Det är bara en anmäld till fotbollsskolan. Nej! Jag heter Adrian och jag har startat en fotbollsskola för personer som inte har någon erfarenhet av fotboll men som vill bli bäst. Bäst i världen. Och hur blir man då bäst i världen? Jo, man går ju in i en fotbollsskola såklart. Välkomna allihopa till Adrians fotbollsskola! Okej, då har vi det där. Så om vi tar bort de där konerna där, och då uppstår ju någon typ av offsidefälla där, och det är ju bra. Ja, alltså nu kan jag ingenting om fotboll eller dess regler eller så, men alltså jag tycker att offside, det känns ju som att alltså liksom man ska inte vara offside. Och då borde man ju egentligen kanske så här, enligt mig då, flytta fram backlinjen så att man sätter anfallaren i offside som ett taktiskt move liksom. Ja, vem är du då om jag får fråga? Här står jag och bara babblar på utan att presentera mig själv. Jag heter Viktor Ber och jag är här för att anmäla mig till Adrians fotbollsskola. Jag har liksom alltid velat lära mig att spela fotboll, men det verkar väldigt kul att stå och kicka med boll så här. Liksom. Sådana här saker. Liksom. Men jag undrar om du har sett honom. Liksom. Coach Adrian. Liksom. Är det du som är Viktor B som i Ber? Ja, precis, det är jag. Välkommen till Adrians fotbollsskola. Det är jag som är Adrian. Välkommen till Adrians Grabben. Ja, nej. Om vi ska sätta igång då, jag tänkte att vi skulle inleda med två av fotbollens grundpelare. Snabbhet och skottteknik. Har du någon erfarenhet av de här två grundpelarna? Nej. Nej? Inte snabbhet? Jag har sprungit en gång i mitt liv. Ja. Och det var från min far. Ja, fast det är ju bra. Det är ju jättebra. Ja. Det är jättebra. För jag har faktiskt inte förberett någon löpövning. Så det du berättar nu är faktiskt jättebra. Så då kan vi gå direkt in till min lilla surprise här. För det har ju en liten överraskning i skottmomentet. Aha. Ja, häng med här. Det är något jag vill visa dig. Kolla. Låt mig presentera senior Miguel Genaldinho. Det är alltså en legend när det kommer till skottteknik inom fotboll här. Nu tror jag att det har skett ett misstag. Jag är expert i skottteknik, fast härligt. I ishockey. Du får tacka jättemycket då, senior Miguel, då, för att du kom. Du kan chilla. Det vi behöver är en kamera. Vi sticker och hämtar en kamera. Tja! Sådär, nu ser det väldigt bra ut, coach. Ja, det där gjorde du bra faktiskt. Tack så mycket, pappa, coach. Hej, hej och välkomna till Adrians fotbollsskola. Det är jag som är Adrian och det här är min assistent Viktor. Och idag så ska vi lära er hur man skjuter en fotboll på bästa sätt så att den alltid går direkt in i mål. Det vi ska göra är ett challenge som går ut på att vi ska skjuta straffar mot en målvakt. Och för det behöver vi en målvakt. Ja, vi har en vaktmästare här. Roger!
Vill du stå i mål, Roger? Jag står i mål? Vad fantastiskt trevligt! Okej, vi ska köra straffar som sagt. Och då, vi ska då skjuta mot målvakten Roger här. Välkommen. Och ifall man missar straffen så får man en prick. Och ifall man får tre prickar, då åker man ut. Ska jag verkligen ha på med det här? Kan jag få några andra handskar och sådana saker? Gillar du Adidas? Vilken tur jag har så får Adidas kläder som målvakt! Nu kör vi grabbar! Ja, kort Adrian! Oh, det är en prick på dig! Står han på mållinjen också, ni håller koll på att det inte går framåt sen när jag skjuter. Ja, absolut, jag håller koll. Stenhårt! Kommer den! Ja, den är bra! Den är bra! Micke, lurade han ner dig? Vad är det som händer? Victor gjorde mål! Och sen började han jaga målvakten. Det är mål! Ja, kan vi ta en repris på det så de får se den igen, för den där var läcker. Oj! Si! Si! Nej, han tar den! Jag måste säga, du är min coach, jag ska se upp till dig. Ja. Men den där straffen. Den där var inte så bra. Den var väldigt, men man får också tänka att det var ju någon typ av Hedvig Lindahl-räddning där. Räddning! Som Taffarell, Leonardo da Vinci. Okej, okay. Missar du nu så vinner då, Victor. Men, du försökte ju för seriöst där. Ja, det gjorde jag. Åh, vilken räddning! Oj! Nej, du... Okej, okay, vad har vi där? Är det 2-2 i prickar eller? Ja, det är det. Nu kör jag min största förebild. Nej! Den var ju perfekt! Det var ett felfritt, fläckfritt skott. Jag liksom bara smack. Vänta nu, den kommer där. Plock. Okej, men det betyder att du måste sätta den. Då vinner du. Då vinner jag. Då blir jag sensei. Vad menar du, Victor? Okej, jag kommer. Ingen press. Nej! Si! Si, japp. Ni... Oj. Åh, jäklar vad högt det lät. Jag har vunnit. Stort grattis. Tänk sig, jag visste inte ens hur man sköt när jag kom hit idag. Och sen som ni såg liksom, jag hade ingen aning. Och det kommer ju gälla er också. Så glöm inte bort att trycka på den där liken, tummen uppen och allt vad det heter. Och lämna också en kommentar om ni har lärt er någonting om skott idag. Det var faktiskt allt för idag. Vi ska stänga ner. Så du skulle kunna ligga ner där om du vill göra dig själv till nytta. Tack för idag. Jättebra jobbat. Och du, jag tänker den här kameran, skulle du kunna ta den? Ja. Kanske redigera lite grann också, om att det är du som gör det. Ja, men jag går och redigerar då. Jättegärna. Ja, hej då. Ja. Viktor! Ja? Du ska inte med på att ta en kamerabröd eller något? Jag trodde aldrig du skulle fråga. Ja!